Du, tender de. Du, jeg tar litt der i. Begynner med slekkene, så det er brant, så er det jo veldig enkelt. Man legger på et lopp og ser til at det ikke blir en lufttilførsel. Torp av, gjør du det, Dennis. Deretter så tar du av kastrullen fra värmen. Stänger av plattan. Så är det ju släckt, va? Det är inte märkvärdigt eller så. Men du sätter på den igen. Sätter på den för värmen igen. Det är så vi är spontant eller det. Risken är att man har så nära till vattenkranen som vi ser här, va? Det är att man häller vatten på det. Eller tar kastrullen bort till till diskbänken och spola vatten på det. Om vi häller vatten på brinnande fett, brinnande olja, så ser vi konsekvenser där. Vi har lite vatten. Det kan tänka.